Är du trött på myggor som förstör dina sommarkvällar? Dessa myggor, vilken plåga! De bits, orsakar klåda och kan överföra sjukdomar. Plågar dig, din familj och dina vänner. Swissino har lösningen. Swissinos myggstopplykta. Swissinos myggstopplykta håller effektivt myggor på avstånd så att du kan njuta av en skön utekväll. Den aktiva substansen som frigörs från värmen av värmeljuset stöter effektivt bort myggor i 4 timmar på en yta av 20 kvadratmeter. Utöver lyktans effektiva funktion kommer den att pryda din plats i trädgården eller på terrassen. Ger även ett behagligt sken. Prova en Swissino-produkt och se en förändring.